första gången när jag träffar kunderna och konsumenterna så säger de, det här är inte möjligt. Det här ska inte kunna gå att göra. Och sen så förklarar vi vad vi har gjort och hur vi har gjort det och varför det funkar. Alla säger så bara, wow! Powerful är ett nytt tekniskt material som kan omvandla ljus till energi. Det är formbart som ett folie och samtidigt så ger det kraft. I och med att det är en solcellsteknik som är sagt helt revolutionerande så kan man göra den i vilken konsumentelektronikprodukt som helst. Det bästa med Powerful är att man slipper bekymra sig om sladdar och låga batterinivåer på sina produkter. Och att du faktiskt gör en insats för miljön. Genom att låta produkten ligga framme så laddas den av vilket ljus som helst. Inomhusljus och utomhusljus. Om 5 år då kommer ju fler applikationer, alltså fler produkter kommer man inte behöva ladda med sladd. Och om vi tänker ännu längre bort så ser jag ju hur både man kommer då anpassa produkterna efter att inte behöva laddas med sladd och en decentraliserad energiförsörjning, vilket är ju väldigt stabilt för framtiden. Det är ju världspremiär nu. Det här är första steget av en ny teknologi som kommer kunna bli fantastiska saker framöver.